Vi är i Karleby och ska ha en, en julkonsert här alldeles strax. Men jag tänker att en folkvisa först skulle vara fint. Att gifta mig har jag i bråttom, det går ändå aldrig väl. Lyssna karlar finns det nog så gott om, men ingen av dem utan fel. Tar man rik så blir man girig, och tar man fattig felas mat. Tar man gammal så blir man knarrig, och tar man ung då får man barn. De är katiga som vetebullar, där de går med hatt och vagn. Frierierna som och rullar, blir min fru till namn och gagn. En går bra för gods och pengar, en är fattig men kavat. Alla bjuder dem på varma sängar, sköna dar och kostlig mat. Att gifta mig har jag i bråttom, det går ändå aldrig väl. Lyssna Kara, finns det nog så gott om, men ingen av dem utan fel. Tar man en då går de andra, vem blir kvar, vem går ifrån? Bättre är det då med alla vandra, för då bedrar man inte någon.